Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i Inre Hamn, Karlstad. Söndagen den 11 augusti så besökte förbundskapten Janne Andersson Karlstad och Tingvalla IP. Han var inbjuden av Karlstad BK. Och Glimt Sport fick en intervju i pausen mellan matchen KBK-team TGFF från Umeå. Ja, Janne Andersson, välkommen till Karlstad. Tack så hjärtligt. Hur länge sedan var du här förra gången? Oj, jag har bara varit här i fotbollssammanhang en gång. Och det var 2014. Då var jag med IFK Norrköping. Vi spelade Svenska Cupen mot Karlstad United den gången. Men annars som hallänning och hamstadbo så var man inte så här långt upp och spelade. Man var i Göteborg och Skåne inåt Småland. Men här uppe var man inte. Och tyvärr har ju då inte Karlstad haft något lag i Allsvenskan. Så mina 19 säsonger i Allsvenskan har ju inte heller gjort att jag har kommit hit. Så det är faktiskt den enda gången som jag var här då 2014. Du kommer ju från Halmstad. Det är ju en lika stor stad ungefär som Karlstad. Det är det kanske. Det kan du säkert bättre än jag, men Halmstad är bra, ja. Och hur har det sett ut de här, nu har det varit 3-4 år här och det har ju inte blåst så farligt på posten i alla fall. Nej, det vet jag inte. Det bestämmer man nog själv. Det är mycket förhållningssättet. Jag gör så gott jag kan, brukar jag säga, som blir det som det blir. Jag tycker att jag känner mig trygg i rollen idag, så tillvida att jag och mina kollegor har hittat ett sätt att jobba som vi känner funkar för oss. Och sen så blir det så bra som det blir. Vi gör vårt bästa, mer kan man inte göra. Hur ofta är du ute i Sverige så här då? För du säljer ju sporten. Ja, jag är ute ganska ofta faktiskt. Allsvenska matcher ser jag väldigt mycket. Och så här när chansen ges och jag har möjlighet att passa schemat och lite personlig kontakt med någon som hör av sig och frågar om jag kan komma, så gör jag det med glädje. För det här är ju fotboll. Det jag håller på med, det är ju en del av fotbollen. Det är en väldigt liten del. Det här är ju så här det ser ut ute i fotbollssverige. Lite mindre lag, lite mindre folk på läktarna, men samma intresse, samma intensitet och glöd i matcherna. Så att det är alltid lika kul. Så jag är jätteglad för att vara här idag. Kvalar under våren och 7 poäng har ni. Ni är med i racet här nu då. Hur har sommaren sett ut för det då? Sommaren har varit att efter vi mötte Spanien så har jag dels haft lite ledighet. Sen har jag faktiskt varit och hälsat på ganska många allsvenska klubbar och bygger broar ute i fotbollssverige på det sättet också. Och sen har vi utvärderat och planerat och nu börjar vi gå in i den sista fasen när vi ska då ta ut spelare. Presskonferens den 28 augusti inför de två landskamperna mot Färöarna och Norge. Så nu börjar det liksom dra ihop sig. Nu måste jag paketera ihop allt och ta ut de spelarna som jag vill ha med. Så det börjar närma sig nu. Det ska bli jätteroligt. Vart är det speciellt? Det är ju speciellt för nästan silly season för dig också. Vart hamnar dina killar då? Ja, lite grann är det så. Alltså, man följer ju det med spänning såklart och hoppas att de tar kloka beslut. Och sen så är det ju den här världen. Det som är sant ena dagen så byts tränare, sportchef och så händer något annat. Och sen kan förutsättningen vara de andra. Så att det är en ganska tuff värld ute för många av spelarna. Men jag hoppas att, brukar säga att så många som möjligt som spelar så mycket som möjligt på så hög nivå som möjligt. Det är mitt önskescenario. Så hoppas jag att det blir. Och så blir man skador ibland som Claesson när det våras. Så är det. Det kan jag inte heller påverka så mycket. Så att man i det här jobbet är man ganska utlämnad till liksom omständigheter som man inte kan påverka så mycket. Det är först när jag får in spelarna som jag kan påverka max de dagarna. Så att säga. Men det är spännande nu. Jag hoppas att som sagt, de kommer igång bra i sina klubblag när ligan har dragit igång där ut. Du har ju 3 samlingar här under hösten. En i september, en i oktober, en i november och 2 matcher varje gång. Ja, så är det. Så det är 6 matcher kvar här i kvalet och det avslutas hemma mot Färöarna i november. Så hoppas jag att vi är ett av de 2 lagen som är högst upp i tabellen. För det är ju grundmålet för oss. Ni har ju fått ett lite sämre lag och ett lite bättre här på varje gång här. Och de 2 första gångerna börjar ni ju på bortaplan också. Och de 2, ja, Norge hemma och Spanien hemma. Så. Ja, alltså nu har vi börjar med Färöarna borta. Det är så långt jag tittar. Sen tar vi en match i sänder. Vi drar oss inte längre fram än så. Men det är nog Färöarna som gäller. Det är tufft nog, som sagt. Fotbollsmatcher. Jag brukar säga att de avgörs inte genom spekulation innan, utan de avgörs på planen. Och det gäller jag bara ifrån sig varje gång man får chansen där ute. Spanien, det är lite grann, det har ju försvunnit de här gamla Barcelona-spelarna, lite nya spelare, men mycket bra fotbollsspelare. Ja, det är det. De har massvis av bra fotbollsspelare, så att de är riktigt, riktigt bra. Det var ju den senaste landskampen var min 40:e landskamp faktiskt under de här 3 åren, och det var nog det tuffaste motståndet jag har stött på. De var riktigt bra den gången, men vi ska försöka ta dem på hemmaplan här i höst. Det kan ju bli avgörande på slutet. Det är Rumänien hemma, ja, eller Rumänien borta då, en otäck match i november. Så kan det vara, men nu är det först Färöarna borta. Den är otäck nog att börja med, så det är den vi ska börja med. Men jag tänker då, inför första paketeringen om vi säger så. Ja,
Så tänker vi, det är klart att huvuddelen av de spelarna som var aktuella i våras kommer ju vara aktuella nu också. Sen så gäller det att hitta ett sätt att spela mot Färöarna som gör att vi vinner den matchen, för det är självklart målet. Men man ska också ha, alltså fotbollsmatcher återigen och avgörs på planen, och det gäller att göra det rätt där ute, och det vi ska förbereda, nu hinner bara förbereda killarna i 2 dagar, vi spelar redan på torsdagskvällen borta i Färöarna, så att det blir väldigt tajt och intensivt de dagarna in i den matchen, men hoppas vi kan göra det bra. Nu har du gjort mycket av jobbet på fältet här som du gör, men nu kryper det in lite grann här. Ja, så är det, då börjar det närma sig, då blir det mer konkret, och det är alltid lika roligt att träffa killarna, det är lika tuff utmaning varje gång att få ihop det på den korta tiden vi har, men samtidigt lika roligt att träffa dem, så det ska bli jätteroligt. Hur gick matchen mellan KBK och Team TG då? Ja, Karlstad BK var redan från start det lag som tog initiativ i matchen. Man skapade mest chanser och lät aldrig Team TG komma in i matchen ordentligt. En av få chanser som Team TG hade, den kom redan efter en minut när nummer 17, Basuko, får det här friläget. Och KBKs duktig anfallare Viktor Edvardsen får ett riktigt bra läge här i den 6:e minuten på ett fint pass från nummer 11, Johan Andersson, som för övrigt är ny i laget från Djurgården. Edvardsen håller sig framme även här i den 11:e minuten och provar ett skott. Det var mycket Edvardsen i matchen. Här i den 32:a minuten så ser det ut som om bollen rullar över mållinjen, men domaren dömer inspark. Spelet var förlagt mestadels på Team TG:s planhalva i hela matchen, och här får nummer 12 Belander en jättechans i den 41:a matchminuten. Några minuter senare så får dock Belander till det när Team TG inte hänger med, och KBK tar ledningen med 1-0 på ett pass från Johan Andersson i den 44:e minuten. Här gör TG:s Patrik Broman ett misslyckat bakåtpass och bjuder Belander på chansen att utöka till 2-0 i den 45:e minuten. Andra halvleken börjar även den med en chans för Team TG. Det blir väldigt rörigt här framför Oskar Jonsson i KBK-målet i den 47:e minuten. Strax efter så misslyckas Team TG:s målvakt Vladimir Soda totalt med en passning, och bollen den hamnar till slut hos 77 Edvardsen, som dock skjuter strax över. Det var 4:e målchansen för honom, och den kom i den 49:e minuten. I den 51:a matchminuten så hamnar målvakten Soda i en svår situation när han ska förhindra att Belander nära nog får ett friläge. Han hinner dock tillbaka till målburen, men klarar inte av Edvardsens skott som betyder 2-0 till KBK. Och Edvardsen får till slut utdelning för sina chanser i matchen. Bara 5 minuter efter 2-0-målet så får Belander den här fina passningen och chans till ytterligare mål för KBK. Mål blir det istället här när Edvardsen passar den helt fria Johan Andersson, som enkelt kan nicka in 3-0 i den 59:e minuten. Sista stora chansen i matchen kommer i 84:e minuten när nummer 16 Oskar Kilgren får ett läge efter jättefint förarbete av Viktor Edvardsen. Matchen slutar 3-0 till Karlstad BK, och det var aldrig någon diskussion om vilket lag som var bäst denna söndag på Tingvalla. Ja, Viktor Edvardsen, kanonmatchar jag ger idag på Tingvalla. Ja, det kändes bra. Synd att Matt fick in bollen redan lite tidigare, men jag fick sätta den i andra i alla fall. Vad säger du annars om hösten här? Du säger ju att du har gått ner något kilo, och du försöker att vässa på lite extra. Ja, men det är klart. Jag hade lite trögt i starten, även fast jag gjorde några mål, så hade jag en period där jag kände att jag var tung. Och insåg själv att jag började tappa några kilo och sköta kosten ännu mer, och det har gjort. Och det har visat sig resultat, så att jag fortsätter bara gasa nu. Ja, vad tror du om hösten då? Nej, men det är lite som förra året, känner jag, att vi har... Alltså det är som en seriefinal varje vecka för oss.
om vi ska haka på. Och jag tycker det passar oss bra. Vad säger du om matchen? Jag tycker att frånsett första minuten när de skapar sitt hetaste läge i hela matchen så är det vi som äger jättemycket boll, skapar massor av chanser. Kanske spelar det bästa anfallsspelet så här långt under säsongen. Diaz Rojas, Salomani, avstängda här. Du fick göra lite taktiska ändringar. Så är det, och jag vill egentligen inte prata om dem utan snarare på de som spelade då. Oskar Kjellgren får en chans, Johan kommer in och spelar från start. Jättebra, jättebra. Ja, jag såg bra löpningar på Belander där framme också, som var första gången som anfallare i KBK. Ja, och han gör det jättebra, och så skönt att även Andreas får sätta ett mål idag som har jobbat hårt för det målet. Så det var skönt att det kom. Jag började få ihop detta lite grann här slutet av årssäsongen. Har du skruvat på något mer under sommaren, eller vad tänker du? Vi skruvar väl lite. Vi vill väl gå för det och försöka vara ännu mer offensiva utan att riskera för mycket bakåt. Så visst, vi vill framåt, och 6 raka segrar, det tycker jag är fantastiskt bra gjort av det här laget. Nykomlingar som vi. Vasalund nästa match, och sen efter det nästa hemmamatch är Sirius här, Svenska cupen, allsvenskan. Ja, precis. Då får vi 3 matcher på en vecka med Vasalund, Sirius och Linköping. Så 3 tuffa bataljer väntar oss där. Så vi får träna och matcha smart här framöver. Det blir en trevlig höst. Ja, det hoppas vi verkligen. Det här såg bra ut. Ja, det såg bra ut. Vi gör en riktigt bra match anfallsmässigt. Det är vi ruskigt bra idag, tycker jag. 3-0, det skulle kunna vara 6-7. Ja, det kunde ha varit. Vi brände mycket. Det är väl det som var lite smorkigt. Men 3-0 är väldigt bra. Vi är väldigt nöjda med det. Det var ju, fyllde på med någon spelare här under sommaren. Johan Andersson, han kom, eller debut idag. Ja, Johan Andersson gjorde en riktigt bra match idag. 1 mål, 1 assist. Han är farligt snabb. Och även Victor på andra kanten gör en fantastisk match idag, tycker jag. Vad säger du om laget och truppen? Är du nöjd med det som det ser ut? Ja, just nu är jag väldigt nöjd. Det ser väldigt stabilt ut, tycker jag. Förra helgen var vi inte så bra spelmässigt, men idag lyfter vi oss rejält. Men nu gäller det att jobba på. Det här är bara en match av många, så att det gäller att jobba på nu. Vi står här precis nu, så ligger Umeå under här. Det kan ju handla om någonting, men ni närmar er toppen. Ja, jag hoppas det. Men vi jagar på. Vi är vana att jaga. Det gjorde vi förra året, och det ska vi göra i år igen. Vad är det som är viktigt för att ni ska kunna hålla upp det här? Ta en match i taget. Fokus på varje match. Inte liksom tro att vi är någonting, utan fokus på varje match. En match i taget. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i Inre Hamn, Karlstad.